Arbetslösheten har under coronapandemin stigit och det spås rekordsiffror. Värst är det i storstäder och bland unga. Hur kan man rusta sig? Vi ska prata om det ekonomiska läget tillsammans med Frida Bratt som är sparekonom på Nordnet. God morgon och välkommen. God morgon, tackar. Ja, det här är ett ämne som kanske kommer också bli ännu mer större ju längre vi kommer. Ja. I och med att arbetslösheten fortsätter att öka. Precis, det är så det ser ut. Jag tänkte vi skulle börja med att bara sätta det här lite grann i perspektiv. För att samtidigt som vi pratar om arbetslöshet så läser man ju också om börsrekord. Ja, visst. Om bostadspriser som stiger. Ja, men hur hänger det här ihop? Lekte ni med en sån här när ni gick i skolan? Jo, det har man försökt med i alla fall. Senast för några veckor sedan faktiskt. Ja. Ja. Ni ser en jojo, då vet ni också att jojon faller och faller tills snöret tar slut. Sen studsar den upp bara av kraften som fanns i nedgången. Det är lite det som händer i svensk ekonomi just nu. Vi hade en kraftig nedgång i våras, nu studsar allting upp igen. Just för att det var så kraftig nedgång och då blir det en sån effekt. Så att allt går ju upp lite grann just nu. Det är därför vi läser de här rubrikerna. Men bekymret är just arbetsmarknaden. Arbetsmarknaden är en faktor som inte riktigt hänger med, tyvärr. Vi fick siffror i går från Arbetsförmedlingen som visar att arbetslösheten ligger på 9%. I september låg den där. Det är ju en hög siffra. Det är ju en siffra, den har ju stigit. Vi har också prognoser på vad som händer framöver. Det är ju många institut som kommer med prognoser. Så att det är ju klart att man får komma ihåg att det är just prognoser. Men Konjunkturinstitutet har kommit med en prognos som visar då att arbetslösheten ska toppa på 10%. Men varför skiljer det sig då? Varför bryr sig börsen inte om det här? Börsen går så. Börsen går så, precis. Nej, men börsen bryr sig mest egentligen. Vad händer i USA? Vad gör centralbankerna som sänker räntorna? Det är mer sådana faktorer som påverkar just börsen. Det hänger inte riktigt ihop faktiskt. Börsen bryr sig inte jättemycket om just arbetslösheten. Så fungerar den helt enkelt. Så därför går det här åt väldigt olika håll. Vilka är det som har drabbats mest av arbetslösheten den här gången? Det är framförallt unga. Som har visstidsanställningar, osäker ställning på arbetsmarknaden som hade det innan men som också som får en ännu mer utsatt ställning just nu. Jag tänkte man kunde sätta den här siffran lite grann i perspektiv också. 10%, vad betyder det egentligen? Här har vi ju nivåerna då efter finanskrisen. Stapeln längst bort där, det är prognosen för i år. Alltså då. Över den till och med då? Precis, så att man ser liksom, vi är på samma nivåer som efter finanskrisen så att man förstår ungefär vad det handlar om. Precis, det är unga, det är utrikesfödda framför inrikesfödda. Det är kvinnor i högre utsträckning än män som innehar de här osäkra anställningarna. Därför det är ju inte så, det är inte tills vidare anställda som har drabbats i så hög utsträckning. Utan det är just de här visstidsanställda. Och anledningen till att arbetslösheten hänger kvar trots att allt annat då stiger, ja, men det är ju för att när hjulen börjar snurra, när företagen börjar anställa igen eller det börjar gå tillbaka igen, då har man ju den här lättillgängliga personal i form av de redan permitterade. Så att det är ju de här som har en osäker ställning som drabbas. Men om man då är orolig över sin ekonomi, hur kan man tänka? Ja, precis. Jag har lite den, vilka branscher då som har just, drabbats. De väntade lite grann med tanke på just pandemin. Ja, precis. Det är ganska tydligt då vilka det är bara det här. Det är liksom, vi går ut och äter mindre, vi sover mindre på hotell. Vi går inte på teater i samma utsträckning. Men hur coronasäkrar man? Ja, jag tycker man ska gå med i A-kassan om man inte redan har gjort det. Jag tycker att man kan titta på möjligheten att teckna en inkomstförsäkring. Det är alltså ett sätt att täcka upp för gapet mellan din nuvarande lön och eventuell A-kassenivå. Då man kan höra hos sitt fackförbund om det finns en möjlighet att teckna en sån försäkring. En brandövning har jag skrivit. Och då menar jag inte att vi ska dra igång ett larm och springa runt här. Utan man kan stresstesta sin ekonomi. Vad händer om min inkomst faller eller om jag blir arbetslös? Vad händer då? Finns det några försäkringar eller finns det några dyra konsumtionslån som jag kan betala av på redan nu. Så man helt nu. Enkelt låtsas att man har mycket mindre pengar. Ja, exakt. Och tajta till kostnaderna lite grann. Och abonnemang som är liksom lite överflödiga att säga upp. Tajta till det där lite grann. Buffert, ja, men det har jag ju tjatat om här förut. Jo, och hur stor ska den vara? Ja, återigen. Precis. Ja, men vi kommer till det tänkte jag. För det får jag ju alltid frågan om. Öka anställningsbarheten. Kan man vidareutbilda sig? Kan man bredda sin kompetens på något sätt? Man kan fundera, så finns, kanske är så att ens arbetsgivare till och med erbjuder någon vidareutbildning eller någonting.
Jag tänkte också gå igenom, A-kassan har ju förändrats lite grann, för det får jag också alltid frågor om. Vad är det som gäller nu med A-kassan? Vi fick ju en höstbudget här i september där vi fick besked om att nivåerna i A-kassan har... de kvarstår, de här förändringarna som gjordes. Man får, det är lite högre tak, det är lite höjt golv i 2 år till. Man behöver inte ha jobbat riktigt lika länge som tidigare för att ha rätt till A-kassa. Medlemsvillkoret återställs. Man måste alltså ha varit medlem i A-kassan i 1 år nu igen. Det ändrades ju lite grann. Nu kvarstår det. Ja, men då kommer vi till den viktiga frågan. Nu har vi bara 10 sekunder på dig. Kör fort. Man måste fråga sig, har man försörjningsansvar för barn, bor man i villa, ja, då behöver man ha en högre buffert än om man annars. Slutord.